vi kopplar direkt ner till lagringen i Hage. Ja, här är Hage Franking som rapporterar direkt i matchen Hobo-Dalhem. Och ett 16-tal entusiastiska åskådare har samlats och stämningen är hög. Och vi pratar med Dalhems Hobo-crossare, som de brukar kalla han, Per Sundberg, center. Och ja, vad tycker du hittills? Ja, det har bollen har gått vår väg. Sten Vidén i hoppet målet spikte på Tidestadion i en målbur. Och sen var det stått inte mycket att göra, så vi har fått spel mot vår eget mål. Nå har det gått. Ja, det gikk ikke så bra for vår målvakt har tatt på jobben. Ole Anden kalles han for. Sven Ole Anden Nilsson. Oh, og nå er det direkte over til Solbergbadet der bottenskraperne. Og er på skraperbotten. Vi pratar med en av grånmenen. Bert og Inge Karlsson. Hur känns det? Kom upp med dig för fan, kom upp. Du får prata med dig. Ja, jag har varit i studion igen. Vi har inte fått upp honom. Jag tycker som något har inträffat. Vi har en valvipen bak som springer omkring lite hysteriskt på andra sidan. Vi undrar om det kan vara något, om det kan bero på att vi har sänkt ner en del elektrisk utrustning i vattnet. Han sprattlar lite lätt. Så får vi ta fram en slamsug. Får vi se. Vi kan få upp. Tror du inte han vill ha något seriöst på sitt band också?